Så där, välkomna tillbaks. Idag så ska jag prata om prefix. Och har ni någon gång undrat över varför 2 mm så här, 2 mm, just heter 2 mm och ingenting annat? Och då är det så här att istället för att skriva tal i grundpotensform så kan man använda sig av någonting som heter prefix. Och det här första m:et som finns i millimeter, det är just ett prefix. Så där. Och det här prefixet, det är milli. Vi har ju, när vi pratar om det här, den här längden, så säger vi ju 2 millimeter. Och milli, det är alltså ett prefix. Och att vi säger meter, det har ju att göra med att vi mäter längder i meter då. Och prefixet milli, prefixet milli, som skrivs med ett litet m, betyder tusendel. Och om vi skriver det i grundpotensform så är det då 10 upphöjt till minus 3. Eller om man skriver det i decimalform 0,001. Så när vi säger millimeter så säger vi tusendelar av en meter. Så 2 millimeter betyder då 2 tusendelars meter. Och om man då vill så kan man ersätta det här prefixet med den här 10 potensen. Så 2 millimeter är lika med 2, och milli, det var en tusendel, och det skrev vi så där. Så då blir det gånger 10 upphöjt till minus 3 meter. Så där. Och då är det så här att de flesta känner till det vanligaste prefixen utan att veta om det. Och ni känner till ganska många prefix utan att veta om det. Bara genom att vi dagligt tal pratar med varandra så använder vi väldigt många prefix utan att veta det. Och om jag går nu från små prefix till ganska stora prefix, så i boken och även då i formelbladet så finns det ytterligare ett antal prefix. Men jag tar de vanligaste och relaterar till dem. Sen så finns det då en tabell så att ni kan titta på ytterligare prefix. Sådär. Det första prefixet jag tänkte prata om, det är nano. Man pratar ganska mycket om nanoteknik och nanomått. Till exempel när vi pratar datorer så pratar man storlekarna på kretsbanorna i en processor. De är nanometer stora. Och nano, det brukar man skriva med ett litet n. Och skriver man nano som en 10 potens så blir det 10 upphöjt till minus 9. Så det är ett väldigt litet tal. Sen så har man någonting som heter mikro. Och den kanske vi inte känner till. Mikro. Och den ser ut så här. Med den symbolen. Och den betyder 10 upphöjt till minus 6. Men nu kommer ett antal prefix som jag vet att de allra flesta av er faktiskt känner till. Och det är milli. Som är ett litet m. Och det är 10 upphöjt till minus 3. Till exempel vi har 2 millimeter, 10 millimeter. Vi pratar alltså om tusendelar av en meter. Eller så har vi till exempel en volym, milliliter. Milli, tusendel. Så en milliliter betyder en tusendels liter. Så milliliter och millimeter, det har vi pratat om.
Och ni har säkert varit i kontakt med det ett antal gånger. Men ni kanske inte har tänkt på att det här milli är just ett prefix. Nästa prefix som jag tänkte prata om, det är centi. Är ett C och det är 10 upphöjt till minus 2, alltså en hundradel. Och om vi tar längd så har vi centimeter. Centi betyder hundradel, så en centimeter är alltså en hundradels meter. Och det är just vad en centimeter är. Sen om vi på kvällen eller när det är fest någon gång dricker en liten kolaburk eller fantaburk eller någon annan läskedryck, så står det på den här läskedrycken då 33 centiliter. Och centi, det är då en hundradel av en liter. Så 33 centiliter är 33 hundradelar av en liter, alltså 0,33 liter. Så centi har vi också kommit i kontakt med ganska ofta då. Sen nästa prefix, det är deci. Skriver som ett litet d, och det är ju samma sak där, deciliter, decimeter, och det är en tiondel, så det är 10 upphöjt till minus 1. Sen nästa prefix, det kommer när vi har 100. Alltså nu pratar vi inte om andelar av en hel, utan nu pratar vi om ganska många. Så om vi har 100 stycken av någonting så har vi ett hekto. Och det är därför när vi till exempel går och handlar godis och handlar och ser när vi kommer till butiken att godiset kostar 8,95 kronor per hekto. Så betyder det alltså att hekto, det är 100, så 100 gram, det är ett hektogram, kostar si och så mycket. Så hekto står litet h. Och det är då 10 upphöjt till 2. Och sen så har vi kilo. När vi pratar hur mycket någonting väger. Vi pratar massan på ett föremål. Så pratar vi ganska ofta om kilogram. Och kilogram betyder då 1000 gram. Så ett kilogram är alltså 1000 gram. Och kilometer till exempel, kilometer, en kilometer, det är 1000 gram, det är därför det heter en kilometer. Och det är lilla k och det betyder 10 upphöjt till 3. Sen så har vi mega och där går vi in i datavärlden. Megahertz, megabyte eller liknande, och mega betyder en miljon. Så vi har mega. Och nu kan jag inte låta det ha bokstaven lilla m, för det är ju milli. Så då låter jag det få bokstaven stora m. Och det är 10 upphöjt till 6. Sådär. Och så sen giga. Gigabyte. Är stora g. Sådär. Och det är 10 upphöjt till 9. Så det är detsamma som en miljard. Och så sen har vi terabyte och hårddiskar just nu. De är i terabyte-storleken. Så vi har terra. Och det är stora T. Och det är 10 upphöjt till 12 på det där sättet. Så där har vi de vanliga prefixen. Och skulle man nu glömma av dem, så till exempel inför nationella prov, så finns de då i formelbladet. Och då ser man vilken beteckning de olika prefixen har. Och så ser man vad prefixen heter. Och så ser man vilken 10-potens man kan ersätta istället för prefixet då. Och då hade jag tänkt göra några räkneexempel då. Och det jag tänkte med då, det är att skriv utan prefix. Sådär. Och då har vi en energimängd som heter 73 megajoule. Den här enheten joule, det är en enhet för energi. Och mega är prefixet. Så om jag ska skriva det här då utan prefix, så skriver jag på följande sätt. Jag skriver 73
gånger. Och mega ersätter jag med 10 upphöjt till 6 joule. Sådär. Och nu 73 gånger 10 upphöjt till 6. Det är ju ingen korrekt grundpotensform på det här. Så det jag gör då är att jag flyttar decimalkommat ett steg till vänster. Och flyttar man decimalkomman ett steg till vänster så ökar exponenten med ett steg. Så det här blir då 7,3 gånger 10 upphöjt till 7 joule. Så. Och utan prefix 75 centimeter. Då skriver jag 75. Och centi betyder hundradelar. Så det är 10 upphöjt till minus 2. Och så sen har vi enheten meter sen. Gör om det här till tal i korrekt form. Så då flyttar decimalkommat ett steg vänster. Då får jag 7,5. Och då när jag flyttar till vänster så ska exponenten öka ett steg. Och ökar den här så går den från minus 2 till minus 1. Sådär. I det här fallet så kan man ju faktiskt ersätta också den här 10 potensen, så att vi skriver så här då, 7,5 gånger 0,1, och så gör vi den multiplikationen så får vi 0,75 meter. Och det här är ju ett otroligt omständigt sätt att omvandla centimeter till meter. Jag är väl medveten om det, men jag tog det här som ett räkneexempel därför att vi vet vad svaret ska bli. Så ser man vad svaret blir utan att gå den här omvägen, så kan man ju bara plocka bort prefixet och skriva det i decimalform eller skriva det i grundpotensform. Sen så tänkte jag ta 18 mikrogram, så det är en ganska liten massa, och så får jag då skriva 18 gånger, och mikro ersätter man med 10 upphöjt till 6, sådär. Och enheten måste vi skriva efteråt. Den försvinner inte bara för att tar bort prefixet. Och så sen så tittar vi på det här. Och förlåt, det ska vara ett minustecken där. 18 gånger 10 upphöjt till minus 6 är det naturligtvis. Och sen då så skriver vi som en korrekt grundpotensform. Så då får vi 1,8 där. Gånger 10 upphöjt till. Och för att få 1,8 så måste jag flytta decimalkommat ett steg till vänster. Och då ökar exponenten ett steg. Alltså så blir det minus 5 gram på det där sättet. Så. Och så sen då har jag 0,32 gigawatt. Så där. Hur gör jag det här då? Jo, då tittar jag 0,32. Och så sen giga. Då letar jag giga, giga, giga. Det hittar jag här. Det är 10 upphöjt till 9. Det är 10 upphöjt till 9. Watt. Och sen då så vill jag få det här till ett tal i grundpotensform. Så att då får jag flytta decimalkommat ett steg höger. Då får jag 3,2 gånger 10 upphöjt till. Och flyttar jag till höger så ska den här exponenten minska ett steg. Så blir det 8 watt. Så där då. Där har jag det korrekta svaret. Och avslutningsvis så kan vi bara ta 7,5 nanometer. Så där. 7,5. Nano betyder 10 upphöjt till minus 9 meter. Sådär. Sådär har vi att skriva tal utan prefix.